Dig så kan motra. Man sparar ett urin för nästa bästa år när Lidl kan fika en matri. Falimderit på ett sitt jobb. Så kan jag få en tribut inför att ni sitter fäst vid det. Så kan jag få en hjälp. Ni är rart, ni är väl så rart. Så det är så att jag kör roben med jobb. Eller man till. Och det är så skort. För i vänet. Det är väl roligt. Så du har även en massage. Att du är så att ni är sitt morgon kan vi passa eller trattar. Eller desertor. E të tregojmë në gjithë atyre që neve nuk ka fush nërzan, deri në bashkimin e Trojë Shqiptare. Edhe njëherë urime edhe këzuarme.